hela mitt vuxna liv har jag efter bästa förmåga försökt verka för socialdemokratin och socialdemokratins idéer. För knappt ett år sedan så fick jag frågan från en enhällig valberedning om jag ville bli ordförande för Sveriges socialdemokratiska parti. Det finaste uppdragen socialdemokraterna får. Jag sökte inte uppdraget, jag blev erbjuden uppdraget. Med stor tacksamhet och ödmjukhet accepterade jag partikongressen i mars i fjol valde mig att enhälligt efterträda Mona Sahlin. Från första dag kände jag ett starkt, äkta och ärligt stöd från socialdemokrater runt om i hela landet. Det stödet känner jag även idag. Som partiordförande. Hur stora dessa misstag är, det får framtida forskning utvärdera. Sammantaget, när jag väger partimedlemmarnas stöd mot det allmänna opinionsläget, drar jag följande slutsats. Sverige behöver en stark, optimistisk, nyfiken och framtidsorienterad socialdemokrati. Vi behöver en opposition som är beredd att ta ansvar för Sverige. Och som allra senast 2014 behöver Sverige en ny start. Mot den här bakgrunden lämnar jag med omedelbar verkan uppdraget som ordförande för Socialdemokraterna. Jag vill inte stå i vägen för den ny start som både socialdemokratin och Sverige nu så innerligt väl behöver. Jag kommer att ge mitt fulla och helhjärtade stöd till min efterträdare, för det behöver Sverige. Tack ska ni ha. En efterträdare som jag är övertygad om kommer att kunna representera hela partiet och därmed oss samla socialdemokratin.